första elpickuppen från Kina. Smidig lastare går på el. Och bra sikt i nya Valtran. Hej och välkommen till ett specialprogram där vi ska titta närmare på några maskiner och redskap som vi har provkört. Vi börjar med en liten eldriven teleskoplastare som nu har landat i Sverige. Den här Merlon är ju storleksmässigt en ganska liten kompakt maskin. Den har en max lyftkraft i bommen på 2,5 ton. Med fullt utskjut så lyfter den 900 kilo. Så den är hyggligt potent ändå. Jag menar den klarar exempelvis en rejäl ensilagebål på fullt utskjut. Merlo 25.590 är en teleskoplastare i den minsta klassen för diverse sysslor på gården. Som materialhanterare med vanliga redskap, men det finns även personalkorg med styrning av maskinen som tillbehör om man behöver göra jobb lite högre upp. Drivningen är på alla fyra hjul och styrningen bak. Vi har en väldigt stor styrvinkel, så trots att vi har en fyrhjulsdriven maskin så har vi en väldigt snäv vändradie. Det är en fantastiskt liten smidig rackare att köra. Batteripaketet är ett vanligt 48 volts blybatteri. Och kapaciteten på batteriet, den anger man till 9 timmar. Det har naturligtvis att göra med hur intensiv den här körningen är. Va? Men alltså, för normal användning och lite intermittent drift så har vi tillräckligt energi med oss i maskiner för att klara en hel dags körning. Valtras nya Q-serie börjar nu rulla på de svenska fälten. Vi åkte till Halland för att provköra den i vallskörd. I Q305 som vi provar idag så har vi nominell effekt på 305 hästkrafter. Och det är den enda modellen i serien som inte har boost. Utan i en 305 har du hela effekten med dig hela tiden. Q-serien har ju heller inget alternativ när det gäller transmission. Det är en steglös transmission som gäller. Det här är ju en miljö där Valtras Q-serie verkligen kommer till sin rätt. Med ett lätt, kompakt chassi och en hög motoreffekt. När det gäller Q-serien så har den ju Smart Touch-systemet som vi känner igen från exempelvis från Valtras T-serie och även mindre modeller. Och jag måste säga att den presenterades, jag tror, 2017, Smart Touch-systemet. Det står sig väldigt väl. Även idag på Q-serien har vi delat upp informationen så att det som rör inställningar och sådant, det ligger på den här 9-tums skärmen. Och sen det som rör traktorns prestanda, det ligger i den här stående displayen som sitter på högra främre hyttstolpen. Man sitter högt och bra sikten, det är fantastiskt. Många amerikanska tillverkare är på gång med eldrivna pickupper, men ingen har ännu släppts på den här sidan Atlanten. Först ut att säljas i Europa blev ett kinesiskt märke och vi har provkört. Maxus T90 EV är tyst och med batteriet som ligger lågt och täcker utrymmet mellan axlarna blir tyngdpunkten låg och vikten ganska jämnt fördelad. Det ger den bra stabilitet på vägen. För den som tänker sig bilen som en terränggående stordragare så finns det ett par saker att ta i beaktning. Den driver bara på bakhjulen och själva drivpaketet det sitter koncentrerat i bakaxeln. Bakaxeln är en konventionell stel bakaxel som är det normala på pickuppen. Nu har inte denna bilen dragkrok att montera, men det kommer ju bli standardutrustning. Men den släpvagnsvikt som man anger ligger på måttfulla 1000 kilo och det är ju inte, som jag tycker, riktigt tillfredsställande. På flaket lastas dock 925 kilo, vilket är helt okej för en pickup.
Grundpriset för bilen är 560 000 exklusive moms. För det får man ett batteri på 88 kWh som ger en räckvidd på omkring 33 mil. Räckvidden, den ser jag inte som något problem för ett fordon av den här kalibern. Där användningen ofta är sådan att man kör mindre korta sträckor och sen så står bilen hemma på gårdsplanen och vilar sig däremellan. Och nu blir det fyrhjulingstest. Förutom lasthållaren så får den taiwanesiska fyrhjulingen från Kymco bra betyg från ATL:s ATV-expert. Per Andersson har provkört en taiwanesen Kymco 550 ett par veckor i skogen hemma i Åseda. Och han ger som vanligt både positiv och negativ kritik. Och här har vi då tanken, vilket sitter ganska bra här bak. Många maskiner har ju dem fram och gör att det blir lite knöligt att tanka emellanåt. Så jag tycker att den placeringen är jättebra när det sitter här bak. Jag tänker lite på de här lasthållarna eller pakethållarna som sitter både här och där fram på maskinen. Och vet inte riktigt vad tanken är när man inte har någon form av korg eller väldigt svårt att få med sig grejer om man inte har riktiga spännband. För det här är ju rätt meningslöst att ha i mina ögon. Hur funkar motorbromsen? Funkar jättebra. Väldigt sakta och stabilt när man kör ner för och den verkligen jobbar emot maskinen. Så jättebra. Kan man använda den i skogsbruket? Absolut. Det är inga som helst problem. Och nyttja den så mycket det går. Och du har samma grejer, det här med diffspärr och fyrhjulsdrift och allting sånt där. Låg växel på den också. Så att det finns alla möjligheter att lyckas med en sån här maskin. Det är klart. Och det får avsluta det här specialprogrammet. Vi är tillbaka igen nästa vecka med ett nytt program och då ska det handla om vedmaskiner. Tack och hej!